Sverige, största inomhusidrott. En sport som alla kan spela och det är full fart. Framåt utan avbrott, man löper fintar och skjuter slagskott. Klubban i handen och en boll med hål, startar man jakten att få bollen i mål. Innebandy kan man lära de flesta, men bäst i Sverige är världens bästa.